Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Julle och det här är Minecraft Bedrock Edition. Så idag ska vi mörda folk. Hoppas jag blir mördare. Nice! Ui! Nej, bort. Backa. Nej! God folk, ni. Alltså jag tror att mördaren är i mitten. Oh shit, vad mördaren är på gen idag. Nej, pros! Ja! Jag ska köra snika. Ser du? Oh, jag kan bli bannad för det här. Ingen får följa efter mig, för då kommer ju alla. Det var mördaren. Yay, jag vann. Yay, för att jag inte gjorde någonting. Jag vill ha alla coins som finns. Allt. Ge mig allt. Alla coins. Ge mig. Jag vill ha alla coins. Hade jag bara kunnat veta vem som är mördaren så hade jag dödat han på en gång. Jag har Night Vision på eftersom att... game over! Yay! Vi vann! Yo! Oh yeah, gott folk! Detta får vara allt för idag!